Jag tar bussen till Storsund. Det tar hela dagen. Jag tar bussen till Storsund. Har jag inte gjort sen jag var barn. Möjbyn sedan Möjbyn inte nyttig att se. Fast där på Sandströms de har en dotter som jag gick i skolan med. Sen funkar det led på Överbro. Och där är det väldigt trångt. Nu kör vi genom gången så lång. När det ser väldigt klart. Sen kommer vi till Kines och där på Ronny. Han var i Peter, jag tror det var i fjol. Han hittar världens största geten. Går på Vindarända mor. Jag tar bussen till Storsund. Som gör folk bra i denna korsning. Klockan syns mot med en röd på linne muntel. Det blir på en kraftig klar.